Niklas, till att börja med håller vi oss lite kvar i Färjestadsmatchen. Det blev otroligt dramatiskt. Berätta vad som hände i tredje perioden. Ja, det är klart. Vi kom ju starkt av andra perioden där och tyckte vi dominerade matchen totalt. Sen får de, jag tror det var 10 minuter kvar av sista perioden där, när de får ett litet turmål kan jag tycka. Den studsar på dem och i. Och sen så får de lite energi av det och samtidigt som vi blir lite fundersamma av att oj då, nu blir det 3-1 när det var klart här för några minuter sedan. Så att lite mentalt spel och sen så de har lite flyt också deras mål de gör. Jag tycker att det är liksom inte att de gör så mycket bra, utan det är mer tillfälligheter att det är mål. En skön känsla att få med sig vinsten, förstår jag. Ja, men såklart att det är det. Det är, vi sätter vi spelare och tar oss igenom matchen, tycker jag. Vi ska vara nöjda med mycket. Och sen så finns det givetvis delar vi kan ta med och jobba på. Men som sagt, som du säger, vi kommer tillbaka och vinner matchen till slut. Om några minuter sätter ni er på bussen till flyget mot Skellefteå. Vad säger du om den matchen imorgon? Ja, nej, men det kommer bli en tuff jämn match som alla matcher i den serien. Det är ingen skillnad på. Det finns inga enkla matcher, så att säga. Utan det blir en tuff uppgift. Men vi kommer förberedda och gott självförtroende, tycker jag. Du tillsammans med Gray Scott och Anton Rudin har varit en av seriens hetaste kedjor de senaste matcherna. Vad är det som gör att ni klickar så bra just nu? Ja, det är svårt att säga just varför, men jag tycker att vi lägger ner ett hårt jobb allihopa. Sen försöker vara starka i pucken när vi erövrar pucken och jobbar hårt för att vinna tillbaka den. Sen tar pucken in till mål och det låter tråkigt med skjuta mycket, det låter klyschigt. Men det handlar om någonstans att ta pucken till mål snabbt och sen vara där och trycka dit dem. Många poäng har det blivit för er alla tre. Ja, men jag tycker att vi har, som du säger, vi har funkat bra här på slutet tillsammans. Vi spelade lite sporadiskt förut, men nu har det blivit lite mer kontinuitet. Hoppas vi kan bygga vidare på det. Stort lycka till imorgon. Tack så mycket.